Ja, god morgon på er. Och välkomna ut i vildmarken igen. Här sitter jag och blickar ut över en fantastisk vacker sjö. Med fjäll i horisonten och skogar, vackra gammelskogar. Helt fantastiskt. Och den här gången befinner jag mig i nordvästra Härjedalen. Vackra, härliga Härjedalen. Och jag ska paddla Fjätån. Eller Fjätälven, eller Storfjätan. Om du väljer att kalla den. Det är ett helt oreglerat vattendrag. Som är ett av Österdalälvens största biflöden faktiskt. Och som ringlar fram här genom vildmarken i drygt 9 mil. Och jag vandrade in till källflödet av den här ån ganska sent igår kväll. Och jag kom ner till den här udden med den här fantastiska utsikten över fjäll och skog. Och ja, jag ska dricka morgonkaffet nu och sen så ska jag lägga i raften och börja paddla. Och jag har 5 dagar på mig att ta mig ner till bilen igen. Och jag tror att det ska gå bra. Det är ganska gott om tid. Och jag tänker inte stressa, ta det lugnt. Och försöka lägga ganska mycket tid på fiske faktiskt. För det här ska vara bra fiskevatten. Grov harr, grov öring. Så att vi håller tummarna. Jag är sjukt taggad. Kör vi igång. Det är grund sjö här faktiskt. Kan det vara en dryg meter, 1,5 djup max. Men man luras lite också för det är väldigt klart vatten här så att man ser hela vägen till botten. Och jag känner på mig att det är bra att fiska. Men jag väntar lite grann. Jag håller på mig lite grann här så att ta mig förbi de här sjöarna. Vi ligger på en ganska kall vind. Som tur är så har jag den i ryggen. Det är ingen problem att paddla. Men det är lite av en transportsträcka så här i början. Det är inte så kul att paddla packraft på stora blåsiga sjöar. Men det finns mycket fint att titta på här i alla fall. Fina fjäll och skogar och fantastiskt väder. Och inte att klaga på. Och den här sjön är drygt 2 kilometer lång. Och ska jag på andra sidan här. Där Fjätån tar vid igen. Vi får se, jag tror inte jag ska göra så lång dagstapp idag faktiskt. Jag tar det lite lugnt här i början, chilla lite. Men jag måste ta mig förbi ett område med myrar här framme i alla fall. Innan jag börjar leta lägerplats. Jag kommer fram till ett stenigt parti här. En kortare fors. Och det är väldigt grunt här en bit upp. Men precis efter forsen här så blir det djupt ganska fort igen. Och det är stora stenbumlingar. Jag tror det kan vara värt att testa några kast här faktiskt.
Oj, kolla på det här. Vad fan är det, en gädda? Det är som en öring, för det var en liten gädda. Ah. Den släppte. Den släppte. Ja, den här tiden på året, hörni, är bra och härligt här uppe i fjällen. Just gränsen mellan vår och sommar. Björken har inte ens slagit ut här. Men fågellivet är ju helt magiskt, alltså. Det kvittrar överallt här. Jag hör göken. Göken flyger fram och tillbaka över ån här. Hoar. Koko, koko, koko. Sångsvanar. Massa sjöfåglar. Det är bara att glida med här och njuta och lyssna. Jag har faktiskt inte varit i Härjedalen så mycket tidigare. Konstigt nog. Man har ändå varit runt en hel del i svenska fjällen. Men just Härjedalen så har jag inte varit i så mycket. Jag har varit här en gång tidigare, vet jag, för många år sedan. Då skulle jag bestiga Sånfjället och tänkte att jag skulle spana på björn, men någon björn var det inte på den turen, men det var fint ändå. Men sen dess har jag inte varit här faktiskt riktigt. Jag och Fredrik var ju här i krokarna för ett par år sedan. Då skulle vi vandra in via Hågodalen, som är någon mil, par mil längre ditåt. Men det ligger i Dalarna. Då kom vi tyvärr för tidigt på säsongen. Det var alldeles för mycket snö kvar, så vi fick ju vända efter halva vägen där, kommer jag ihåg. Det finns en film på det om ni inte har sett den. Och Fredrik trampade ner i ett hål och fastnade med foten och på att bryta benet av sig. Och det var is på sjöarna, så att det tog tvärstopp verkligen. Så fick vi vända om. Men annars har jag faktiskt inte varit så mycket här i Härjedalen. Men den här älven, eller ån, den går faktiskt både genom Härjedalen och Dalarna. Så i början nu så, den startar i Härjedalen, så ganska snabbt så rinner den in i Dalarna. Och sen in i Härjedalen igen. Så att man paddlar ju verkligen i gränslandet där. Det är lite roligt. Samerna som har använt den här stugan. Se om vi kan gå runt här. Få lite vindskydd. Kan man ta lunch på kortsidan här. Här växer det varje lav. Lunchtime.
är vrålhungrig. Och idag så kör vi en klassiker. Vi kör pulvermos med sån här salami chips. Vitlök. Faktiskt riktigt gott. Och jag tror inte det finns något smidigare. Faktiskt, det här tar ju bara någon minut att vispa i ordning. De här salamichipsen finns på typ Ica. Jäkligt goda faktiskt, lite olika smaker. Jäkla skillnad faktiskt. Här är helt vindstilla. Nu sticker jag ut huvudet här bakom hörnet och blåser det riktigt kallt. Jag lägger på en vind hela dagen faktiskt. I ryggen som tur är. Så jag har fått lite skjuts. Men man blir kall. Men så fort man kommer i lä och solen kommer fram så värmer det riktigt bra. Men det är svårt att gå upp längs på stranden här, för det är myr hela på båda sidor. Så den här stugan, den kom med riktigt bra timing för lunchen. Och jag behöver få i mig lite energi nu, för det kommer ett parti med längre forsar längre fram här. Och jag vet inte riktigt status på de här forsarna. Jag tror inte att det är så farligt, men risken är att det är väldigt stenigt, så jag kommer få bära förbi merparten. Det tar tid, sånt. Slit och släpp. Men jag har inte bråttom. Jag har inte bråttom. Det gäller att varva ner. Komma in i modet liksom. Stressa av. Ta tillvara på tiden här ute. Om solen framme. Lovely. En väldigt fin bergsrygg som går här. Som en ås, brant ås. Som löper längs med älven här. Ja, här är exempel på en plats som skulle kunna vara farlig om man inte ser upp. För när man kommer uppifrån här så ser man inte den här valsen som gör. Och åker man in i den så är det väldigt lätt att man slungas in mot den här stenen som är borta. Och så går man runt. Så även sådana här små forsar kan ju vara väldigt förrädiska. Så att det gäller att man ser upp och rekar ordentligt. Det ligger ett renkadaver. Jäklar vad det stinker. Ska vi inte ta dricksvatten på ett tag i alla fall. Stopp.
Och på en vass sten. Ett jäkla forsjuckande alltså. Man håller på och juckar fram och tillbaks på stenar. Peter Persson, forsjuckaren. Något ska man vara bra på i alla fall. Nej hörni, det här kan vara det bästa med att vara ute. Ligga som en cowboy, direkt på backen så här. När det är torrt, inga mygg, framför en eld. Det är nog, ja det är, nog, det är svårslaget alltså. Kan vara det bästa. Och det är faktiskt väldigt mysigt med sån här vedkök. Jag har inte använt det så mycket. Jag ska nog börja använda det mer faktiskt, för det är väldigt trevligt att ligga här. Man får ganska mycket värme från det här. Och en lagom stor eld, man får ligga nära bara. Och det kräver inte så mycket ved. Och sådana små pinnar. Mata på. Så här får man en liten kontrollerad eld. Som inte lämnar någon spår på backen heller. Det är bra. Sen kommer den här röken alltid mot mig av någon anledning. Men jag säger som min vän Fredrik, röken dras till syndaren. Så det är väl så helt enkelt. Thank you.
Jag tror att röften är tålig. Så mycket vassa grenar här. Håller på att bära förbi en fors här nu. Med en kilometer lång ungefär. Den är väldigt stenig. Den är helt omöjlig att ta sig förbi och paddla. Det är som en stor... Ja, riktigt stök med stenbumlingar och forsande vatten och små dropp. Smala passager. Så att, nej, jag var tvungen att bära förbi. Men nu ser det ut som att det börjar lugna ner sig lite här. Hallå där. Jäkla fin gammal tall alltså. Det är några hundra år den här. Påminner nästan lite grann om ett dinosaurieskelett. Den står med benen i vattnet här. Jag står mitt på en sten här. Jag snurrar. Jävlar, det gäller att balansera. Jag har gått till land här och reka lite. Det kommer ner en ny å här som går ihop med Fjätån. Och här borde det vara ett optimalt ställe att stå och fiska på. Det är precis i sammanflödet här. Så ser jag att det hoppar, ja, småfisk i alla fall. Men det är bara ett problem. Vattennivån har gått ner. Det är jäkligt dåligt med vatten här. Och jäkligt stenigt. Så det är svårfiskat här, tror jag. Man kan ju försöka några kast i alla fall. Man ser att vattennivån har varit betydligt högre. Nu då? Ja, fick fisk! Yeah. Helvete.
Jajamän! Jädda! Ja, men på rödbuken i alla fall. Eller bomben. Nu är det dags igen. Nu är det dags igen. Vad är detta? Vad är detta? Vad är detta? Oh. Vad kan det här vara? Är det en gädda igen? Känns nästan som det. Det är någonting annat. Oh! Det är gädda igen. Det är gädda igen. En större den här gången. Vilken är det? Åh jäklar, det var en stor gädda nu. Fan vad mycket gädda det finns här. Sådär va. Hammocken är uppe. Hittade en perfekt lägerplats på en udde här. Med kort, torrt gräs. Precis vid en riktigt fin fors. Som dånar. Kanske inte var så smart att placera hammocken så här nära forsen, men ja, vackert i alla fall. Fantastisk utsikt har jag över forsen. Och på tal om det, nu kom jag på att jag kanske skulle sätta upp hammocken åt andra håll istället faktiskt. Titta emot skogen. Om du tänker lite feng shui här i vildmarken, hur man ska möblera sitt sovrum, så borde man väl kanske trygghetsmässigt titta in mot skogen, tänker jag, istället för mot vattnet. För kommer det en björn så kommer det ju garanterat från skogen och inte från vattnet här. Och man vill fan inte ha den i ryggen. Så om man tittar in ditåt så har man i alla fall en liten chans att fly, tänker jag. Men samtidigt är det ju mycket finare åt det här hållet. Ja. Det är svåra, tuffa beslut som ska tas här. På en udde. Någonstans i vildmarken. Vid en fors. Oj, kolla vad vackra moln är det. Duktigt trött nu alltså. Tänkte visa lite hur jag organiserar här. Här i sidofickan har jag min godispåse. Den ligger alltid där. Ahlgrens bilar. Och sen har vi en liten plunta med whisky här också. Det är alltid bra. Man kan ta sig en liten stärketår. Sen här uppe i taket har jag min kniv. Nära till hans. Så man kan dra den snabbt om det skulle komma någon något djur. Oönskat djur här på natten. Nej, det är nog ingen fara. Men imorgon så kommer jag i alla fall... Jag tror att jag kommer komma förbi ett liten by som heter Häggberget. Det ska bli kul att se hur det ser ut. Och sen... kommer nog ån vara lite bredare imorgon, tror jag. Och förhoppningsvis lite djupare. Och förhoppningsvis bjuda på lite... en lite annat fiske.
Får se. 6 eller 7 gäddor blev det idag. Jag drog en gädda nu här på slutet också innan jag gick och la mig. Att, den här dagen får gå i gäddans tecken. Ja. Godnatt. Ser man lite av Vedungsfjällens naturreservat här. Tror jag i alla fall. Tonar upp sig här bakom trädtopparna. Det är faktiskt trevligt med den här turen. Att man får se fjäll längs hela vägen faktiskt. Lite då och då. Poppar upp så här. Till varstans. Det är trevligt. Fjäll och gammel skog. Nu är jag på väg ner mot en by som heter Häggberget. Där kommer det vara lite forsar. Vi får se om jag kan paddla då. Kol i packrösten. Botten här. Tog in massa vatten. Helt dyngsur i arslet här. En stuga. Inte halvsunkig faktiskt. En liten kamin här. Åh fy fan, kolla här. Kolla liksom. Ölburkar och spritflaskor i mängder alltså. Jag blir så jäkla förbannad av att se sånt här alltså. Folk orkar ta sig hit till den här vackra platsen. Njuta av den här fantastiskt vackra naturen och förmodligen bra fiske. Och så kan man inte ens ta med sin skit hem. Nej, för jävligt alltså. Bedrövligt. Ja, nu ska jag i alla fall lägga i raften här. Det var ett dropp här borta, ett ganska stort vattenfall. Jag var tvungen att bära förbi. Nu kan jag lägga i igen. Fortsätta paddlingen. Ska märka ut den här stugan på kartan. Kanske någon kan komma och städa upp här. Ja. Liten stuga. Här simmar en bäver. Ser ni?
nyfiken. Oj, oj, oj. Han drog han under vattnet. Kommer väl upp här på sidan nu. Som en krokodil och hugger mig i halsen. Jag klättrar upp på ett berg här. Det är bara myr här nere, närmaste älven. Det finns inte en enda torrplats. Jag klättrar upp på ett berg med tallskog. Och här uppe är det helt snustort. Och vilken utsikt. Där nere har jag raften någonstans. Här kan jag hänga hammocken. Vilken utsikt. Vad är detta? Aj, det är en gädda. Aj, det är en gädda igen. Trassel på linan. Ja. Oh, vad är detta? Vad är detta? Fan, den är jävla igen. Det är bara jädda på den här turen. En liten harr fick jag. Fast inte idag. Det var ett par dagar sedan. Men jag vet inte vad jag gör för fel riktigt. Jag har ju fått harr på vanliga spinnare tidigare. Flera gånger faktiskt. Många gånger. Och det är så tydligt. När man kastar och så hamnar man bara lite utanför forsen. Då kommer gäddan direkt. Pang! Säger jag bara. Hugger om. Ja. Det har fint med lite matfisk. I och för sig, gädda går ju att äta också. Gädda och snabbmakaroner. Gädda på en bädd av snabbmakaroner, som Fredrik brukar säga. Det kan ni testa om ni inte har gjort det. Ja, jag drar upp på berget. Lägger oss i hammocken. Sista kvällen faktiskt på den här turen. Och bättre lägerplats får man ju leta efter alltså. Det har varit så fantastisk tur på många sätt där. Det har gått snabbt har jag gjort. Riktigt snabbt känns som. Vädret har varit helt fantastiskt. Sol i princip varje dag. Ingen mygg. Bra med vatten i ån. Och det enda som jag inte har fått tillräckligt, det var ju fisket då. Bättre lycka nästa gång helt enkelt. Och imorgon förmiddag så kommer jag tillbaka till bilen. Jag ska paddla de sista kilometerna imorgon bitti. Godnatt.
Ja hörni, framme. Storfjätan. Jag paddlar inte riktigt hela fjätan som ni kanske har märkt. Man kan ju fortsätta längre ner, ända ner till Österdalälven. Men efter här så kommer det ganska svåra forsar. Och sen så är det mer bebyggelse längre ner där sen, så här blir en perfekt målgång för mig. Men hur som helst, stort tack för att ni tittar på filmen i vanlig ordning. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så syns vi snart igen i nästa film. Ha det bra!